Nu ska jag ge er en förkunnelse här. Lyssna i Jesu namn. Första Korinthierbrevet 1 och den 18:e versen. Budskapet om korset är visserligen en dårskap för dem som går förlorade, men för oss som blir frälsta är det en Guds kraft. Vet du att den texten har jag predikat över många gånger. Jag har predikat i enkla bönehus i Småland och i Norrland. Jag har predikat den under fladdrande vita tältdukar sommartid. Jag har predikat den i små kyrkor och i stora katedraler. Jag har predikat över den texten i Afrika på stora fotbollsarenor där jag har mött skaror av människor. Men jag har också varit i små församlingar i Sydamerika bland indianer och andra folkgrupper och predikat den, för vi ska predika det till allt folk. Och ändå var det så att från allra första stund skrevs den texten till de kristna. Till en kristen kyrka i staden Korint. För de hade problem. De var en riktigt karismatisk församling, för de stod inte, de hade alla nådegåvor och de stod inte tillbaka när det gällde något i det karismatiska. Så de här karismatikerna, de hade trivs bra där, de som vill halleluja lite med så här, halleluja och så. Jag har sett på TV en del, de var en hel, jag såg en, han hade ett helt lakan att torka sig med i pannan. Så ivrig blev han när han predikade, och jag vill inte kritisera det, jag bara noterade att han svettades lite mer än vanligt. Vet du en sak? Talet om korset är för alla, även kyrkan. Grundtextens ord, när vi har översatt med talet om korset eller budskapet om korset, det är logos. Och det förekommer också i andra bibeltexter väldigt mycket i Johannes evangeliets första kapitel. Det vi kallar för Johannesprologen. Det är själva porten in i detta mäktiga evangelium. Kommer du ihåg texten? Ordet var hos Gud och ordet var Gud. Ordet, det är logos. Det är översatt med ordet med stor bokstav och alltid i en singular form. Inte orden, men ordet. För här handlar det om en person. Ordet var hos Gud och ordet var Gud. Ordet, genom det blev allt till, och utan ordet har ingenting blivit till som är till. Och i 14:e versen, ordet blev kött och blod. Och vi såg Guds härlighet som den enda sonens härlighet såg vi, säger Johannes. Det syntes, det märktes. De såg någonting hos Jesus. Han var ordet från Gud. Och i den text vi läste alldeles nyss är det samma ord på grekiskan, logos. Och då har man valt att översätta det istället med budskapet om korset, eller talet om korset, eller även ordet om korset. Men egentligen skulle jag vilja se en översättning som säger det korsfästa ordet. För det är inte pratet om korset som frälsar. Det är inte ens en predikan om korset som frälsar. Det är inte ens en riktigt salvet, som ni säger i Norge, predikant som kan frälsa genom att man berättar. Det är den korsfäste Jesus som uppstod på tredje dagen som frälsar. Det är mäktigt och storslaget. Jag vill att du för ett ögonblick nu betraktar Jesu kors. Du kan ju se det här framme, men du kan också blunda och se det, för du vet så väl hur det ser ut. Du vet ju det, att korset består av två linjer. En vertikal och en horisontell. Den vertikala berättar för mig
att någon lämnade tronen och himlen och gick ner till oss och ordet blev kött. Gud blev människa och Jesus föddes. Men man kan vända på det hela och börja här på jorden och rita sträcket upp mot himlen. Och då handlar det om alla dessa tusentals och miljontals människor som har tagit emot Kristus och är frälsta. Och de sträcker sina händer mot himlen och prisar honom och tackar honom. Och de sjunger sånger, och de är nog med i den här sånggruppen tror jag, som sjunger så fint. Därför att de bara flödar i sina hjärtan av att de vill säga tack Jesus för frälsningens gåva. Det är den vertikala linjen. Den horisontella. Det ser ut som att det är Guds armar som sträcks ut för att famna oss. Och famna hela mänskligheten och hela skapelsen. Och det är så underbart med Jesus att när han dog på korset så dog han för alla människor. Amen. Du vet, när det var reformation i den katolska kyrkan på 1500-talet så var det inte bara Martin Luther som var reformator, det var flera. En av dem, han sa så här, att Gud förutbestämde vissa människor att gå evigt förlorad. Och så förutbestämde han andra att komma till himlen. Och när denne Calvin, eller Calvin, vilket man nu vill uttala, sa det, då kände jag han var en villolärare. För i så fall så säger det mig att när Jesus Kristus dog på korset så dog han för några bara. Han dog för bara de som Gud hade utsett. Men jag läser i min bibel att Jesus dog för alla. Och då kan jag tala till er om för ett ögonblick om den objektiva försoningsläran och den subjektiva. Den objektiva försoningsläran, den säger mig att varenda människa är försonad med Gud. Ateister och förbrytare och kriminella och andra religioner, alla är försonade med Gud. På det sättet att Jesus dog för alla. Den subjektiva försoningsläran, den säger bara de som tackar och tar emot blir frälsta. Då tar del av det som redan är klart. Så det vi har att predika här ikväll, det är följande. Bordet är dukat och det är festmåltid som väntar. Och jag har ju varit på en del festmåltider, på bröllop och lite andra fina sammanhang har jag varit, och det har du också. Och då brukar jag titta efter mitt eget namn, för det är en liten sån där liten lapp där vid tallriken, och det står det Ove Linderskär. Och jag brukar aldrig ta något annat, utan jag sätter mig där mitt namn står. För tar jag något annat, då vet jag att det är upptaget för någon annan. Men där mitt namn står, där kan jag sätta mig. Så det är härligt. Och nu är det så att ditt namn är skrivet nu för länge sedan, men det finns idag i det himmelska festmåltidens härliga rum i himlen. Där står ditt namn. Ja, men jag är ingen religiös. Jag bryr mig inte om det. Det står där i alla fall. Ja, men jag är inte någon kristen. Du får vara vad du vill, men namnet står där i alla fall. För Jesus dog för dig. Och den stund du säger ja till Jesus, då har du den subjektiva verkligheten på plats. För då kan du sätta dig där och ta del av måltiden. Amen. Är ni med? Tycker ni att det är en bra predikan då? Ja, visst är den bra. Det är fantastiskt att Gud har dött för alla. Och Jesus gjorde det därför att Gud kallade honom. Och nu får vi bara berätta för varann. Så mission, det är bara att tala om för folk att bordet är dukat. Kom igen nu, vi sätter oss där. För du är utvald. Amen. Så den horisontella linjen på korset, det är den där människorna, där vi människor opererar, där vi finns. Det var Adam och Eva, de fanns där, och sen har alla funnits där, du och jag också. Och jag märker en sak nu, att en del kristna troende människor, de är på väg in
mot korsets centrum. Andra är på väg ut. Det är hemskt, men det är sant. Och det visste Jesus redan när han var här på jorden. För han tar upp det när han pratar om sin återkomst. I Matteus 25 i början säger han att fem jungfrur var på väg in. Och fem var på väg ut. Kommer ni ihåg den där bilden, metaforen om de där jungfrurna? Fem var på väg in. Fem var på väg ut. Jag ser alltså på den där linjen på Jesu kors att där finns vi allesammans. Och några är på väg in och andra är på väg ut. Och min fråga i min predikan här: hur reagerar du inför det jag säger? Är du på väg in mot korsets brytpunkt? Eller är du på väg ut? Där möts nämligen den sekulariserade kyrkan som är på väg ut. Och som jag skriver i min bok, den korsmärkta kyrkan som är på väg in. Det är bara den korsmärkta kyrkan som är på väg in. Som tar ett steg i taget in mot korsets centrum. Och du ska veta en sak, att det finns bara en enda punkt på korset. En enda punkt. Där de båda linjerna möts. Och där är själva brytpunkten mellan himmel och jord. Där är själva skärningspunkten mellan det gudomliga och det mänskliga. Där är själva mötesplatsen mellan det eviga och det timliga. Och därför, ni som bor här uppe i Norrland och i dessa underbara vackra bygder, ni har eran dialekt och ni har eran kultur och ni har era vanor. Och ni ska stå i den kultur som är eran. Ni behöver inte förändra den. Prata norrländska och plocka era hjortron och sköt om era saker som ni har här och lev ett bra liv. Och ni sätter båda fötterna i den mylla som är eran. Och där i den jordmån som är eran jordmån, där hittar ni brytpunkten mellan det himmelska och det jordiska. Himlen kommer till Norrland, förstår du. Och var du nu bor, det finns så mycket ställen i Norrland som inte jag varit på. Jag vet inte hur de stavas en gång. Men Gud vet var de finns. Gud vet det. Min mormor är ju hemma hos Jesus sedan många år nu. Och jag fick begrava henne. Hon levde till hon var 97 år. Och var aldrig sjuk någon gång. Och har uppsökt aldrig någon läkare, vad jag vet. Med den sista året. Och de hade där i Särna ett litet jordbruk. De hade en häst och några kor och några getter och någon gris som skulle bli julmat. Så det var ganska enkelt, och morfar fick jobba på lite vägarbeten och i skogen och sånt där för att hjälpa till med ekonomin. Och jag var hos mormor ibland på somrarna. Morfar dog när jag var väldigt liten, så det var mest mormor jag kommer ihåg. Och då hade de en fäbod på somrarna dit de tog alla djuren. Och där fanns ju bete för dem, för betet in i byn, det skulle de ha som hö. Så det skulle ju sparas till den kalla vintern. Och så berättade hon för mig en gång: du förstår Ove, vi hade ju Sion, kapellet, och det var en ny församling då på 30-talet. Bildades, tror jag, den. Det blev en utpost i en annan kyrka, men det var fungerade som en egen församling. Och de var några vänner, och där mötte de Gud och de talade i tungomål och de prisade Gud. Och var en riktig pingsförsamling i dess riktiga mening. Men på sommarmånaderna så kunde de inte komma dit. Och jag vet heller inte om det var så mycket möten, för alla åkte väl ut i sina fäbodar på olika håll. I alla fall, när jag är på Säten, som de kallar den för, är det norska det kanske? Säger ni Säten? Ja. Och Särna har ju tillhört Norge en gång, så de har norska ord där. Det har de, så jag är lite halvnorsk, fattar du det? Därför jag trivs så bra i Norge. Ja, så sa mormor till mig: du förstår, jag kommer inte till Sion på hela sommaren. Och här inne i Störrösset, det var det där rummet de var på dagen och lagade mat. Och det var en öppen eld mitt på golvet där och ett hål rätt i taket. Och så var det britsar runt alla väggar där männen kom in och åt när fruntimmen hade gjort mat åt dem. Det var kulturen som gällde. Men då sa mormor, och alla när barnen var små: jag hade ingen ro att bedja. Jag hade inget tillfälle att vara stilla med Gud. Jag längtade så efter möten, förstår du. Så det enda stället jag var ensam, det var när jag mjölkade korna ute i lagen.
Då kallar de på korna som annars gick, och så kom de på kvällen och så skulle de mjölkas. Och där sa hon, jag glömmer det aldrig det hon sa, det var så gripande. Hon sa så här, där var jag själv med korna. Och eftersom frälsaren födde sitt stall, så kan jag också få möta Gud i en lagård med djur i. Halleluja. Och det var nästan så att jag tyckte hon sa att djuren var hennes församling, men det var inte så hon menade. Men de hade sina läten medan mormor prisade Gud i alla fall. De stämde in på något vis, tyckte hon i alla fall. Och så sa hon, och så satte jag krukan mellan mina knän. Och så mjölkar jag, och medan mjölken for ner där i spannen så prisade jag Gud, och tårarna rann. Och jag hade tillfälle att vara alldeles ensam med Gud, och jag mötte Gud, jag talade i tungomål. Jag la fram för Gud mina bekymmer och mina bönämnen. Det var min gudstjänst, det var där inne bland korna. Och jag tänkte på det sen, det var hennes mylla. Där stod hon med sina fötter i en karg byggd där uppe i norra Dalarna. Men hon mötte Gud i den myllan. Och då när vi betraktar korset, och nu kommer jag till det som blir ett crescendo precis i det jag säger nu, så var korset nämligen det jordnära korset. Det hängde inte uppe bland molnen och dinglade för alla vindar. De hade förankrat det ner i myllan så till den grad att när det kom en jordbävning över Jerusalem, då så stod korset kvar, väl förankrat ner i jorden. Och jag säger till dig, för att du ska vara värdig att ta emot gåvan från Gud, behöver du inte rycka upp allt det där och bli någon slags som hänger upp i luften, utan stå kvar bara. Stå kvar i det som är din mylla, det som är din vardag, det som är där möter Gud dig. Där får du ditt bönesvar. Där blir du född på nytt, och där blir du upptagen som ett Guds barn. Prisat vare Gud för det. Nu kan ni säga amen och halleluja. Ja, det var härligt. Jag ville bara veta att ni hänger med här, och det gör ni ju. Så Jesu Kristi kors, det är det som är det jordnära. För vet ni vem som har skapat jorden? Då passar det in, eller hur? Har Gud skapat myllan, då passar det väl in att det får stå där. Sen kom synden och mycket har förstörts, jag vet det. Men det enda som kan upprätta denna jorden, det är korset. Och därför måste korset få finnas där i din mylla, för att det ska förändras och upprättas i enlighet med Guds fantastiska vilja. Halleluja. Halleluja. Nu går vi mot avslutningen, och då ska jag säga ett par tre saker. När vi betraktar Jesu kors, och när kyrkan blir korsmärkt, så blir hon märkt av det som är korsets karaktär. Nummer ett, förlåtelse. Nummer två, försoning. Nummer tre, ett blod som renar från all synd. Förlåtelse, sa vi först. Den korsmärkta kyrkan lär sig att be om förlåtelse när det behövs, och att ge förlåtelse när det behövs. Därför att den Jesus som dog på korset, han bad när han hängde där: Fader, förlåt dem, för de vet inte vad de gör. Jag vet inte hur du har det med din förlåtelse, men det är mycket allvarligt det jag säger nu, för den som inte förlåter kommer själv inte att bli förlåten. Och därför i den korsmärkta kyrkan, där förlåter vi varandra. I den korsmärkta församlingen, där förstår vi vikten av att förlåta både sig själv, för man kan ha gjort något dumt som man går och grämer sig över hela livet, och man förlåter inte sig själv en enda gång, och så blir man bara bitter. Men har Gud förlåtit mig, så kan jag också förlåta mig själv och gå vidare i nåden. Och har någon syster eller broder eller granne eller vän gjort mig något illa, så ska inte det betyda att jag blir bitter för resten av livet, för då blir jag en förlorare. I Jesu Kristi namn förlåter jag dig. Halleluja.
Jag var ung predikant, jag glömmer det aldrig. Det var ett par makar i den så länge sedan det där. Och de var i luven på varandra. De hade en konflikt. Två par alltså. Och jag var ung och jag var ivrig. Och jag sa till båda, ni måste komma till mitt kontor, får vi prata, för ni är osams. Så det kan vi inte ha det i församlingen. Och de kom. Och jag sa, det enda ni kan göra nu är att ni ber varandra om förlåtelse och börjar om på nytt. Och det gjorde de. De bad varandra om förlåtelse. Så gick det en vecka igen och så var det fullt krig. Trots att de hade bett om förlåtelse. De förlät varandra, men de var inte korsmärkta. Är man inte korsmärkt i sin förlåtelse, då kommer bitterheten tillbaka. Då hamnar du i samma läge om några dagar. Men den korsmärkta församlingen förlåter och glömmer. Halleluja. Det är korsets karaktär. Och så är det försoning. Det var det andra. Tänk att vara försonad med Gud. Jag kan berätta för er att den predikant som predikar ikväll, det är en frälst predikant. Jag är frälst, ja. Och jag tycker det är härligt att vara frälst. Och jag är inte fullkomlig, för jag har mycket brister, men frälst är jag. Amen. Och jag skulle tro att ni är frälsta, eller är ni det? Ja, det var tre i alla fall som var frälsta. Det hörde jag ju tydligt. Men jag tror att alla här är frälsta. Och jag kan tänka mig, om det är någon som inte är det, så blir det med dig som de där kvinnorna nere i Benin. Det går inte att hålla emot längre när man är på såna här möten. För att du blir överbevisad av den heliga ande. Och det handlar om ditt bästa. Att vara försonad med Gud. Det är också att vara försonad med sina vänner. Sin fru, sin man, sina barn, sina föräldrar på jobbet, överallt. Och det handlar också om att vara försonad med sig själv. Det finns en sån vacker och fin bild i Bibeln. I Markus 5. Jesus kommer med båten och så går han till land och hoppar ur båten. Och så går han upp för en backe. Tror jag att det står inte, men det kan man ju förstå att det var. För det var en gravplats där uppe. Så det ligger inte alldeles vid vattenytan, utan lite uppför måste det ha varit. Och där fanns en besatt man. Som var besatt av en legion onda andar. Då är man illa ute, kan jag säga. Och när Jesus kommer och bara går där, så ropar andarna genom honom: kom inte hit och besvär oss. Vi vill inte bli utdrivna för en tid där. För de visste att de hade en bra bostad där, de här makterna. Och om du ska driva ut oss, så låt oss komma i svinen som är där borta. För då tänkte de, det blir väl någon slags bostad, även om den blir sämre. Och när svinen fick ta emot de här onda andarna, så dog de på fläcken och ramlade ner i havet. Det en enda man kunde bära av ondska, det kunde inte en hel svinjord bära. De dog. Men när mannen blev befriad, så står det, och det var det som är så vackert. Han satt vid Jesu fötter, klädd och vid sina sinnen. Han var försonad med sig själv. Och då säger Jesus, du ska inte följa med mig, för han gick med ner till båten och ville hoppa ombord och åka med Jesus. Så begeistrad var han av Jesus. Men Jesus säger, du ska inte åka med mig. Du ska gå hem till det dina i Dekapolis. För där bor det dina. Och berätta för dem vad stora ting Gud har gjort med dig. Alltså hade han en familj. Gå hem till det dina. Kanske det var hans gamla pappa och mamma. Det vet vi inte, men det kunde varit så. Ser ni bilden framför er när han knackar på mamma och pappas dörr och mamma öppnar och ser sin son? Ja, men är det du som kommer? Du får inte komma. Du vet, pappa, han tål inte om du kommer, för du har slagit honom så mycket och du måste vända om. Men jag älskar dig så mycket. Du är min son, men hur gör vi nu? Kära mamma, kan du förlåta mig? Ja, det kom en man uppe bland gravarna där, förstår du. Han heter Jesus, hörde jag. Och han befriade mig. Så jag är förvandlad nu, mamma. Kan vi lita på det som mamma? Du har lurat oss så många gånger, men ska vi våga tro på det nu? Eller kanske han hade en ung och vacker fru och några små barn som lekte på golvet. Inte vet jag. Så knackade han på dörren. Det är jag som kommer. Förlåt mig, min älskade fru. Jag har varit så dum mot dig. Jag har så mycket att be om förlåtelse för. Ja, du är inte välkommen, för du vet hur det blir när du kommer hem här.
ingen, och vi måste skydda barnen från dig, för när du får sådana där anfall så kan vi inte lita på dig. Men du, nu har jag mött den som heter Jesus, och han har förvandlat mitt liv, så jag är en ny människa nu. Jag är en fullständigt ny människa. Halleluja. Klätt och vid sina sinnen, försonad med sig själv. Och vet du vad jag tror? Att också många kristna i Sverige behöver bli försonade, inte bara med Gud, utan med sig själv, med sin bakgrund, med sina misstag, sina misslyckanden, med sina snedsprång och vad det kan vara i livet. Så kan Gud låta dig sitta vid Jesu fötter, klädd och vid dina sinnen. Det är den korsmärkta kyrkan jag beskriver nu. Halleluja. Och detta är, förstår du, för att vi tillhör Jesus. Ni som bor här uppe i norr, ni vet mer om samernas arbete än vad jag vet. Men jag är väldigt fascinerad av när de ska märka sina renar. Jag har aldrig sett det på riktigt, men jag har sett det på TV. Och de kastar lasso om djuret och drar in dem i hängnet, och två starka gubbar håller i djuret och de märker dem här. Varför håller de på så där? För tillhörighetens skull. De märker sina renar för att vi ska veta alla vem som äger ren. Och när Ambrit och jag far omkring i hela Sverige, särskilt sommartid, så ser vi att både kor och getter och annan boskap, de har örhängen. Det var bara vackra damer som hade det förr, men nu har boskapen det också. Och de är gula till färgen, och så står det några koder på dem som inte jag vet vad det står. Och min svåger, han har får, och jag sa till honom, varför har du örhängen på fåren? Ja, det var för att det var för tillhörighetens skull. Vet du, vi som är här nu och tillhör Jesus, vi är också märkta. Men inte med en trekantig gul lapp på örat för tillhörigheten. Men vi är märkta med Jesu blod. För att vi tillhör. Tänk att jag tillhör Jesus. Han tillhör mig, jag vet. Ej blott för vandringstid så kort, men ut i evighet. Tänk att jag tillhör Jesus. Han tillhör mig, jag vet. Ej blott för vandringstid så kort, men ut i evighet. Jag kan säga det räcker för mig. Det räcker. Jag vet att jag tillhör honom. I nöd och i lust, i motgång och medgång. Om jag så skulle falla och synda, eller jag skulle strula eller bära mig åt, eller hamna i olycka, så tillhör jag Jesus. Och då reser jag mig upp i Jesu namn. Det blir precis då som Karl Öst han sjöng. Om du faller efter vägen, det är ju mänskligt där. Res dig upp till ordet, säger det gudomligt är. Om du faller en gång till, res dig upp, ligg aldrig still. Gud av nåd dig frälsa vill. Jag vet att falla, det kan vi alla göra på ett eller annat sätt, misslyckas. Men den korsmärkta församlingen som faller reser sig på en gång. Inte 10 års bitterhet, men vi reser oss i Jesu namn på en gång och får förlåtelse och får upprättelse. Och det är någon av oss här ikväll som behöver höra det. Nu ber vi. I Jesu Kristi namn så tar vi emot frälsningens gåva ikväll. Vi tackar dig för att du, såsom ordet, spikades på korset och du uppstod ifrån det döda på den tredje dagen. Och tack att det på denna ort finns en korsmärkt församling som inte är en sekulariserad kyrka som går ut från korsets brytpunkt, men som hela tiden vandrar in mot detta centrum. Halleluja. Det är så starkt, vänner. Halleluja.
Och bara ta emot Guds ande där du sitter nu. Ta emot Guds underbara hand som rör vid dig. Du är den korsmärkta kyrkan, du är den korsmärkt syster och broder. Och du fortsätter in mot detta centrum. Och där blir det en kraft som förlöses för var och en som når fram till denna brytpunkt. Och det är korsets underbara kraft. I Jesu namn. Amen. Som vi längtar efter, det är att komma närmare brytpunkten mellan himlen och våra medmänniskor. Visst är det? Det är det Gud vill att vi ska göra det. Och nu ska vi sjunga en sång som vi har tagit till oss som en, man kan säga som en bön. Det är nummer 99. Jesus, med dig vill jag leva här. Jag vill följa dig steg för steg i tro. Och så står det i den andra versen: Golgataverket jag vilar på, det har öppnat en väg till himmelen. Vi sjunger den här sången och sen när vi sjunger den tror jag att vi tar en stund av bön och tillbedjan där vi sitter. Och om du känner jag skulle vilja få förbön, att någon smord med olja bad för mig, får du välkommen fram. Vi har också bönedukar här som du får ta med dig till din, för din egen del eller för någon vän som du tänker på. Men vi sjunger den här sången, sångarna får komma fram. Så sjunger vi den under bön och sen har vi en stund utav bön.
kära Fader i himmelen, att du får samlas här. Tack kära Jesus att du är här mitt i kammaren. Tack Jesus för budskapet som jag försvinner. Tack Jesus för att du vill tämpa oss. Du vill tämpa oss alla i församlingarna runt omkring. Så vi ser nöden hos människorna, att vi förstår att vi måste vara lyhörda att ordna den väg som du vill att vi ska gå. Jesus, du ser alla som vi har runt omkring oss, som kanske väntar på att vi ska fråga eller säga någonting. Tack att du ska hjälpa oss att vara. Vi ska vara ledda av dig, Jesus. Tack käre Jesus för att jag får vara med i den här skaran. Thank you.
Nu har vi fått ett önskemål om att vi ska sjunga en sång som heter Halleluja, snart ska dagen gry. Och det kan vi väl göra innan vi sjunger en sång till avslutning. Thank you.
avslutar man sjungen som ur häftet också. Och det är nummer 33. Jag tyckte det blir som en tacksägelsesång och en bekännelsesång på en avlägsen höjd. Tänk vad fantastiskt det var. Jag skrev upp det i mitt anteckningshäfte. Korset var förankrat. Korset var förankrat i jorden. Och du och jag ska också vara förankrade. Nermyllade där han har ställt oss. Tänk vad stort det är att vi har en Gud som blev kött, som kom och blev förankrad i verkligheten. Det är inga lösryckta teorier, utan det är en verkligt jordfast. Thank you.
vad vi har mycket att tacka för. Mest vår Herre, för att han ger oss så många tillfällen till uppmuntran, förmaning, vägledning. Han tröttnar inte på oss som vi gör, på oss själv och på andra. Tänk vad han är uthållig. Och vi är så tacksamma för det här mötet. Tack Ove, tack Ann-Britt för att ni kom och delade Guds ord och gemenskapen med oss. Och nu när vi har en stund av fika här tillsammans, där vi får tillfälle att prata med varann och titta på de här böckerna och gärna köpa dem också. Så då vill jag ändå säga att kände du att det var dumt att jag inte tog tillfället att få förbön. Så har vi ju tillfälle under fikarast. Det är bara vi går hit in och ber till Gud. Eller in i det andra rummet. Vi ser hur vi ryms. Men vi börjar med att fylla borden här nere. Jag vill tacka er för att ni kom. Och önska er, oss alla, Guds välsignelse. Det ska vi göra också. Tack ska ni ha. Gud välsigna oss alla. Nu brukar vi sjunga innan vi fika. Brukar vi sjunga tack och lov. Det tycker jag pass bra. Tack och lov.